Thank you.
ABF är en fantastisk organisation. Vi jobbar med bildning varje dag. Bildning är ett bredare begrepp än egentligen utbildning. Och ska man använda det rätta begreppet, folkbildning. Folkbildningen är fri och frivillig och bygger på den enskilda individen och en förenings eget intresse. Det kan handla om den unga killen i ett ytterområde som vill lära sig hiphop, att utöva det den drömmer om inom musiken och på det sättet både bli starkare och kunnigare inom musiken men också bygga nya nätverk med människor som har samma intresse. Det kan handla om flyktingen som kommer till Sverige som bland de första de möter är ABF och därigenom får möjlighet att gå en studiecirkel för att lära sig det svenska språket och lära sig den svenska kulturen. Det kan handla om pensionären som har förlorat sin respektive och där barnen kanske inte ens bor i den egna staden och där risken är stor att man på ålderns höst blir ensam. Men så får möjligheten genom ABF och folkbildningen att både gå och lära sig någonting nytt men också träffa människor i en snarlik situation och få ett nytt nätverk, nya vänner och därmed också på ålderns höst bli väl omhändertagen och må bra genom att inte bli ensam. ABF gör en annan värld möjlig varje dag för väldigt många olika människor. Folkbildning skulle jag vilja säga. Hej och välkomna till ABF Örebro läns livesändningar som vi gör tillsammans med PRO Örebro län. Och vid min sida har jag med mig Lena från PRO och jag heter Peter då från ABF. Vi kommer ha ett jättefint program även idag. Det är vår femte sändning som vi har haft. Och det är Lenny Björkman som kommer att sjunga och spela. Och sen har vi en föreläsare ifrån PRO. Det får du gärna presentera. Ja, det är Kerstin Färm som ska ta oss uppåt väggarna. Och jag är väldigt spänd på att se om det är steg och rep som gäller. Uppåt väggarna. Härligt, det är ett spännande program. Och sen däremellan så har vi lite andra informationer och saker som händer här från scenen. Jag tänkte berätta att ABF Örebro län är ett av 10 studieförbund. Och hos oss kan man då köra studiecirklar. Och vi har bland annat då cirklar i språk och musik, teater. Det kan vara läsecirklar tillsammans med PRO har vi. Du kan väl berätta lite Lena vad ni har just i PRO i samarbete med ABF. Ja, vi har mycket samarbete. Dels så har vi ju studiecirklarna som du säger och i nästan alla våra föreningar, vi har ju 55 föreningar här i länet, så finns det en eller annan studiecirkel. Några föreningar har ju väldigt många studiecirklar. Så det är en bit av vårt samarbete. Sen så har vi ju all vår kursverksamhet i ABFs lokaler och den är ganska omfattande när det gäller framförallt då på IT-sidan. Och just idag så har vi pratat om att starta upp en studiecirkel när det gäller att göra film på smarttelefonerna. Just det. Mm. Det ligger ju liksom i tiden nu att använda den tekniken. Och vill ni vända er till och lära er om teknik att göra film på telefoner eller att sända live som vi gör här då, streama, så ta gärna kontakt med ABF Örebro län så hjälper vi er. Och dagens program som sagt har vi presenterat. Och ja. Jag har lite mer jag vill säga. Ja, kör på. Jag ska skicka ett stort fång blommor till ett par födelsedagsbarn som finns med då i PRO Vivalda Lundby. Linnea Olsson fyller år idag. Man nämner inte åldern på en kvinna, va? Eller? Och sen har vi Lars Nordgren. Och han har nått den fina åldern av 75. Så det är väl lite mer bemärkelsedag. Så där är det säkert fest. Grattis på er och ha en fin dag, bägge två. Sen skulle jag vilja påminna om den här fototävlingen som vi utlyste i första programmet.
Man går ut och tar bilder i naturen. Där får vi ju vistas om vi håller behörigt avstånd till varandra. Skickar in de här bilderna senast 14 maj så kan man bli miljonär på kuppen. Så välkomna in med era alster, och det skickar ni till distriktets e-postadress. Den har ni allihop, det vet jag. Sen idag när man tittar i almanackan så finns det ju såna här olika dagar. Och just idag så är det möteskulturdagen plus världsdagen för säkerhet och hälsa på arbetsplatsen. Det är bra. Ja, och det är därför vi står så långt ifrån varann idag. Exakt. Kanske inte får plats i bilden, jag vet inte. Ja, det var det. Sen ett litet tips till bara. Att på PROs hemsida och även Facebook-sida så läggs det ut varje dag dagens tips som man kan titta på. Det kan vara allt ifrån matlagning, musik, idag vara faktiskt om lämpliga rörelser som man kan göra ute i naturen. Så titta där varje dag, och vi försöker i möjligaste mån även att lägga ut det på distriktets Facebook-sida. Och jag vill passa på att tala om att de här sändningarna gör vi på grund av att det är många som sitter själva hemma, och de sitter på boenden och i lägenheter och så. Och ni som ser och hör det här och ser marknadsföring runt de här sändningarna, tipsa gärna era nära och kära att de går in och tittar på det här, och för att lyssna på bra musik. Och vi vill passa på att tacka alla musiker och föreläsare som ställer upp gratis på de här sändningarna för att nå ut och göra en trevlig stund tillsammans med er då och oss. Och nog med det, så vi återkommer 14:00, om inte Lena har något mer att säga. En liten sak till, när du säger musiker så kommer jag på att vi har en liten programändring som jag gärna vill annonsera redan idag. Och det är den 12 maj, då skulle en PRO-are, Britt Argårds, ha varit med men fått förhinder. Så istället så kommer Inger Johansson och kör favorit i repris. Inte exakt samma, men det blir ett nytt musikquiz. Så då ska ni lyssna allihop. Och vi kan säga också då att de här sändningarna sänds ju live. Men vi märker att det är många som blir och tittar på sändningarna i efterhand. Så att vi har över 500 visningar på nästan alla våra program här. Och sprid gärna som sagt mer att folk går in och tittar. Nog sagt om det, då tar vi en liten paus innan 14:00 när Lenny Björkman ska äntra scenen. Och ha en bra dag och en trevlig stund tillsammans med oss. Hej! Hej! ABF är en fantastisk organisation. Vi jobbar med bildning varje dag. Bildning är ett bredare begrepp än egentligen utbildning. Och ska man använda det rätta begreppet, folkbildning. Folkbildningen är fri och frivillig och bygger på den enskilda individen och en förenings eget intresse. Det kan handla om den unga killen i ett ytterområde som vill lära sig hiphop, att utöva det den drömmer om inom musiken, och på det sättet både bli starkare och kunnigare inom musiken, men också bygga nya nätverk med människor som har samma intresse. Det kan handla om flyktingen som kommer till Sverige, som bland de första de möter är ABF, och därigenom får möjlighet att gå en studiecirkel för att lära sig det svenska språket och lära sig den svenska kulturen. Det kan handla om pensionären som har förlorat sin respektive och där barnen kanske inte ens bor i den egna staden, och där risken är stor att man på ålderns höst blir ensam. Men så får möjligheten genom ABF och folkbildningen att både gå och lära sig någonting nytt, men också träffa människor i en snarlik situation och få ett nytt nätverk, nya vänner, och därmed också på ålderns höst bli väl omhändertagen och må bra genom att inte bli ensam. ABF gör en annan värld möjlig varje dag för väldigt många olika människor. Folkbildning skulle jag vilja säga är en jättestor del i ett starkt samhälle. Det skapar ett socialt kitt mellan människor, både i olika åldrar, med olika bakgrunder,
vi hindrar äldre att bli ensamma exempelvis. Så folkbildningen är fantastisk. Och det är fantastiskt att både stat, kommun och landsting ger stora stöd till det. Och det är troligtvis också ett exempel på att man ser att det är så värdefullt för det som gör Sverige unikt. En stor gemenskap där vi ställer upp för varandra. Och där tror jag att folkbildningen är en sån viktig del som bidrar till det unika.
Hej och välkomna tillbaka till ABF och PRO Örebro läns livesändningar. Vi kommer nu klockan 2 att få höra en lokal musiker. Och han heter Lenny Björkman. Välkommen Lenny! Känns lite skumt att köra så här. Men att jag inte kan skåla med någon heller i publiken. Men ni kanske sitter och dricker en lättöl eller en päronsaft eller vad vet jag. Så vi kan ju skåla ändå. Skål. Thank you.
Sometimes I feel like I don't have a partner. Sometimes I feel like my only friend is the city I live in, the city of angels. Lonely as I am, together we cry. I drive on the streets 'cause she's my companion. I walk through her heels 'cause she knows who I am. She sees my good deeds, she kisses me windy, and I never worry, now that's a lie. I don't ever wanna feel like I did that day. Take me to the place I love, take me all the way. I don't ever wanna feel like I did that day. Take me to the place I love, take me all the way. It's hard to believe that there's nobody out there. It's hard to believe that I'm all alone. At least I have her love, the city she loves me. Lonely as I am, together we cry. I don't ever wanna feel like I did that day. Take me to the place I love, take me all the way. I don't ever wanna feel like I did that day. Take me to the place I love, take me all the way. Som applåderar hemma i soffan, om det är någon som gör det. Eller ni kanske ligger i sängen med datorn på magen, vad vet jag. Men jag måste ta lite vatten. Och så vill jag också tacka för den här möjligheten att komma hit. Lite svettigt. Här inne bara med alla lampor. Och... det är tur man har en handduk med sig, va? Jag vill tacka ABF för att jag fick komma hit. Det är väldigt roligt att vara här och spela in på det här viset, för det här är lite annorlunda mot hur jag är van vid. Oftast så ser ni mig kanske på pizzerier, restauranger, barer, privatfester. Ja, lite alla möjliga ställen egentligen. Och vill ni boka mig så går ni bara in på lennyb.com. Nu kör vi. Thank you.
And she's got a smile, and it seems to me, reminds me of childhood memories, where everything was as fresh as the bright blue sky. Now and then when I see her face, she takes me away to that special place. And if I stay too long, I'd probably break down and cry. Love of mine. And she's got eyes of the bluest skies, as if they thought of rain. I hate to look in to those eyes and see an ounce of pain. Her hair reminds me of a warm, safe place where, as a child, I'd hide and pray for the thunder and the rain to quietly pass me by. Whoa, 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 sweet child of mine. Whoa.
Tack så mycket. Jag måste fråga någon. Har någon lust att hämta lite mer vatten? Jag dricker så jävla mycket. Det blir lite svettigt här inne. Ja, precis. Tack så mycket. Ja, vi kör bara vidare. When dreaming, I'm guided to another world, time and time again. At sunrise, I try to stay asleep, 'cause I don't wanna lose the comfort of this place. 'Cause there's a hunger, a longing to escape from the life I live when I'm awake. So let's go there, let's make our escape. Come on, let's go there. Let's ask, how can we stay? Can you take me higher to a place where blind like a world to change? It helped me to appreciate those nights and those dreams. But my friend, I'd sacrifice all those nights if I can make the earth and my dreams the same. The only difference is to let love replace all of our hate. So let's go there, let's make our escape. Come on, let's go there. Let's ask, how can we stay? Can you take me higher to a place where blind men see? Can you take me higher to a place with golden streets? So let's go there. Come on, let's go there. Let's ask, how can we stay?
mycket. I have climbed highest mountain. I have run through the fields only to be with you. Only to be with you. I have run, I have crawled, I have scaled these city walls, these city walls. Only to be with you. But I still haven't found what I'm looking for. But I still haven't found what I'm looking for. I have kissed honey lips, felt a healing in her fingertips. It burned like fire. I have spoke with the tongue of angels. I have held the hand of the devil who's warm in the night. I was cold as a stone, but I still haven't found what I'm looking for. But I still the colors bleed into one, bleed into one. But yes, I'm still running. You broke the bond, you lose the shame, carry the cross of my shame, of my shame. You know I believe. But I still haven't found what I'm looking for. But I still haven't found what I'm looking for. But I still haven't found what I'm looking for. But I still it's not in the world.
Ser dem allihop. Det är fyra spöken som bara står här. Be so easy to give my heart away, but I found out a hard way. It's a price you have to pay, and I found that love was no friend of mine. I should have known time. Time. So long, it was so long ago, but I still got the blues for you. It used to be so easy to give. But I found out a hard way. It's a road that leads to pain. And I found that love was more than just a game.
You play to win, but you lose just the same. So long, it was so long ago, but I still got the blues for you. So many years since I seen your face, but here in my heart there's an empty space where you used to be. Nu har jag bara en låt kvar. Sen ska jag vila lite. Och det är faktiskt min första egna singel. Full House. Och den är skriven tillsammans med Kent Kron. Ja. Den här kan ni beställa på min hemsida lennyb.com. Kostar 50 kronor plus frakt. Då kör vi. All my life I have been trying to play it safe. Always took the easy way. Every howler still screaming loud and clear, but I won't listen anymore. Cutting all these things that used to hold me back. Couple of beers before I go. In the room where I feel that I belong. Now get ready for the show. I'm not satisfied, been waiting for a ride. I know that I'll get a full house. If you don't understand, I'm folding every hand, cause I know I'll get a full house. I'm not busting it, I know what I am doing. You don't even have to try. There's no point in trying to lecture once again, cause I won't listen anymore. I won't listen, I won't listen, I won't listen anymore. I'm not satisfied, been
you listening? Yeah, are you listening? Are you listening to me now? Give me a ride. Yeah. If you don't understand, I'm folding every hand, 'cause I know I'll get a full house. Why not satisfy? Tusen tack för idag allihopa. Och som sagt, vill ni nå mig så hittar ni mig på lennyb.com. Tack och hej. Thank you.
igen och välkomna till ytterligare ett avsnitt i den här livesändningen ifrån ABF och PRO. I eftermiddag så, eftermiddag det var väl att ta i, men under några minuter i alla fall så ska då Margareta Röstlund och jag växla lite grann här framför kameran och ta er med på en nostalgitripp. Vi har gjort ett litet bildspel om några händelser under 70-talet kan jag säga. Vi har utgått ifrån den som blev pensionär 2019 och när den personen eller hen då var 18-25 år. Och det här är som ett tips att man kan använda sig av ute i föreningarna sen också, framförallt om man har träff med nya medlemmar. Plus att man kan ha små sammankomster där man kan diskutera vad som hände när man var ung. Man glömmer fort bort vad som har hänt och skett. Så varsågod Margareta. Ja, 1972 var den här personen 18 år. Och då invigdes Ölandsbron. De sista realskolorna avskaffades. Filmen Gudfadern hade premiär. Skärholmsfruarna väckte debatt om matpriserna. Och det var det året som ett- och tvåöringarna försvann. Ja, då har ett år gått och hen har blivit 19 år. Alltså 73 då. Och då hade vi jämviktsriksdagen med 175 mot 175 mandat. Och den här riksdagen kallas även lotteririksdagen. Gustav den VI avlider och vår nuvarande kung tillträder, alltså Karl den 16 Gustav. På Norrmalmstorg så utspelade sig det stora dramat det året också. Och Björn Schiffs och Blåblus, han kom etta på 10 i topp den 19 maj med Hooked on a Feeling. I Chile utspann sig en militärkupp. Salvador Allendes demokratiskt valda regering ersattes av en militärjunta ledd av general Pinochet. ...1974, då är hen 20 år. Då infördes en bensinransonering från januari. ABBA vinner med Waterloo vid Eurovision Song Contest och blir 10 i topp 1 den 13 april. Myndighetsåldern sänks från 20 till 18 år. Sveriges riksdag antar en abortlag som ger kvinnan rätt att bestämma över graviditeten upp till 12:e veckan. Cypernkrisen inleds. Ja, då har vi kommit till år 1975. Och jag tror det knappt när jag ser det här att det var då första gången som Carl Bertil Jonssons julafton sändes i tv. Och den är fortfarande lika populär. Helt fantastiskt. Ingemar Stenmark, han vinner både slalom och storslalomkuppen det här året. I England så övertar Margaret Thatcher ordförande i Tories efter Edward Heath. Och på Gärdes så sprängdes västtyska ambassaden. Vi fick även en ny regeringsform där kommunerna fick rätt till självstyre och beskattning. ...1976, då är man 22 år. Det är ett tag sedan du, Lena. Olof Palme lämnar över till Torbjörn Fälldin. Astrid Lindgren skriver sagan om Pomperipossa.
Kung Carl den 16 Gustav förlovar sig med Silvia Sommerlath. Och ABBA gör låten Dancing Queen till det blivande brudparet. En militärjunta i Argentina tar över makten från Isabella Perón. Ja, åren går. 77 och 23 år är man då. Och då fick vi den fina nya lagen med 5 veckors semester. Vi fick även en medbestämmande lag, MBL. Försäljningen av mellanöl i livsmedelsbutiker stoppades den 1 juli. 14 juli så föddes vår kronprinsessa Victoria. Och rockkungen Elvis Presley, han dör den 16 augusti. 77 fick vi Sveriges första kvinnliga utrikesminister i Karin Söder. ...1978... då är vi 24 år. HBTQ-rörelsens regnbågsflagga presenteras för första gången och det gjordes i San Francisco. Friskis och Svettis bildas. Det här året avled reseföraren Ronnie Peterson efter en krasch på Monza-banan. Ingmar Bergmans film Höstsonaten har premiär. Och det svenska radioprogrammet Frukostklubben läggs ner den 31 december efter 680 sändningar. Ja, då har hen blivit 25 år och året är 1979. Och då förbjuds barnagan i Sverige. Kvinnorna tillåts för första gången sedan 1923 att delta i Vasaloppets öppet spår. Och den bilden som ni ser där ser ju ut att vara två män. Men den är från året innan, alltså från 78. Då var det två kvinnor som förklädde sig till män, anmälde sig i sina manliga vänners namn för att köra Vasaloppet. Och det gick bra, ganska länge, men helt plötsligt var en av dem tvungen att gå på toaletten. Och då var Jan Svanlund med som reporter och upptäckte att den här mannen gick på damernas. Och då var det kört. Så i Evertsberg så fick hon lämna Vasaloppet. Men den andra damen, Britt, hon körde till Mora. Och där blev hon uppjagad och nummerlappen rycktes av henne. Men det vill jag säga att kvinnor kan. Och de kunde även 1978. Härligt. En kärnreaktor havererade i Harrisburg i USA den 4 april. Och den 4 augusti som genomfördes för första gången Stockholm Marathon med cirka 2000 deltagare. Det är några fler nu för tiden. Socialstyrelsen stryker homosexualitet som psykisk sjukdom. Och Ted Gärdestad, han vinner svenska uttagningen till Europe Song Contest med låten Satellit. Mycket har det hänt och mycket händer fortfarande. Men när det gäller PRO så vill vi säga upptäck, utvecklas, upplev. PRO. Framtidstro. Sveriges största pensionärsorganisation. Ska jag ta nästa? Ska jag presentera Kerstin? Eller har vi en paus emellan? Ja, okej. Okay.
Ja, då var det dags för nästa program här i eftermiddag. Och då har vi Kerstin Färm ifrån PRO Kultur här i Örebro. Som jag sa, jag brukar säga i morse, men det var inte i morse utan det var när vi började här på eftermiddagen. Så ska hon ta oss med uppåt väggarna. Och efter det jag sa då om steg och rep så säger Kerstin att hon tror att jag kommer att bli besviken. Det blir nog varken rep eller stegar. Så vi får se. Det ska bli spännande i alla fall. Kerstin, hon har varit studieorganisatör under några år i PRO Kultur. Och håller, skulle jag vilja säga, väldigt många studiecirklar. Hon är en riktig fena på studiecirklar. Så att det ska bli riktigt spännande att få följa med dig, Kerstin, uppåt väggarna. Så varsågod. Tack. Ja, välkomna allihopa. Jag ska börja med att tala om att jag har knepiga stämband. Så jag hoppas att det här inte blir allt för jobbigt för er att lyssna på. Och det här med uppåt väggarna, det har en helt annan innebörd än att klättra. När jag skulle gå i pension, årsskiftet 2011-2012, så kom en av mina kompisar, Gunvor Lindqvist, och sa, ska du inte gå med i PRO Kultur? Nej, sa PRO. Nej, dragspelfrågor. Och det är ju du intresserad av. Ja, jag får väl fundera på det, sa jag. Så är det så att jag är väldigt intresserad av arkitektur. Och jag har en grund i Norrköping. Och där har man i många år satsat på att markera olika byggnader. Vilket år de är byggda. Vilken arkitekt och vad det har funnits där. Och jag tänkte att det där skulle varit intressant att göra i Örebro. Så jag ringde till Kerstin Gunnarsson som var arkitekt. Nej, nu säger jag fel. Hon var ordförande i PRO Kultur. Och så frågade jag, har ni någon cirkel som handlar om arkitektur? Nej, så det har vi inte. Men du kan ju starta en. Ja, jaha, sa jag. Ja, och sen så gjorde vi det. Så redan i januari 2012 så satte vi igång med en arkitekturcirkel som vi kallade för Uppåt väggarna. Och att den hette Uppåt väggarna, det berodde på att det första mötet så bjöd vi in Bo Helgesson som hade skrivit en bok om Örebro och uppåt väggarna och arkitekturen där. Det här blev väldigt populärt. Från början var vi 12 deltagare. Nästa säsong 17. Sen 19 och sen ökade det på. Och till sist så kunde vi inte ha det som en cirkel längre. Jag ska säga att vi gjorde ju det här i samarbete med ABF redan från början. Så då fick vi ändra om det till ett kulturprogram. Och nu ska vi se här. Hör ni mig bättre nu? Okej. Okay. Och nu 2020 var vi 44 stycken. Vi har gjort över 100 besök, studiebesök, haft föreläsningar och lite annat. Från början så planerade vi varje termin. Började vi med att planera vad vi skulle göra. Men sen när vi blev så många, då ordnade vi med en planeringsgrupp.
som tog ansvar för programmet. Och nu ska vi se här. Jag är lite nervös. Och vi började som sagt var med det här med arkitektur. Sen blev det ett betydligt mer omfattande program. Så att vi bytte namn från Uppåt väggarna. Och Uppåt väggarna, det var ju det här att vi skulle se hur arkitekturen såg ut, till att kalla det för Vår stad. Och då har vi... Nu ska vi se här. Nu vänder jag fel blad. Vi har haft som sagt var föreläsningar, studiebesök, stadsvandringar och tittat på särskilt intressanta byggnader. Vi har besökt parker, naturmiljöer, olika stadsdelar. Vi har hunnit med ganska många olika stadsdelar. Offentlig konst på olika ställen, i parker och på USA, på universitetet och på andra ställen. Kulturbyggnader, teatrar, biografer, konserthus, sakrala byggnader. Då har det blivit kyrkor. Vi hade hoppats på att vi skulle kunna besöka byggnader från andra religioner också, men det har inte gott att genomföra. Vi har besökt medier, Nerikes Allehanda, Sveriges Television, Sveriges Radio. Jag kommer berätta lite mer om det här sen. Och vi har fått höra mycket om företag med lokal anknytning, om skofabriksperioden, kexfabriksperioden. Vi har gjort stadsvandringar och fotopass och besökt många av våra arkiv. Arkivcentrum, regionarkivet, stadsarkivet, länsarvet. Och tagit del av Örebros historia. Under flera år så var vår utgångspunkt Arkivcentrum. Vi började allra först på ABF, men sen kom vi på att Arkivcentrum hade väldigt bra lokaler och bra tekniska möjligheter. Så att när vi hade föreläsningar så var det perfekt att vara där. Och sen var det inte så dumt att det låg nära Nikolaikyrkans café. För då avslutade vi ofta med sopplunch efter föreläsningarna. Det är så här att jag dricker inte kaffe. Och det ledde till att jag ofta missade att vi skulle ha kaffepaus. Så att till slut fick vi utse en kaffeansvarig som räckte upp handen när folk ville ha kaffe. Och då blev det betydligt bättre stämning än att sitta i 2 timmar och lyssna på en föreläsare utan någon paus. Och vi har haft många fantastiskt fina och intressanta föreläsare. Både professionella, men också många från vår egen förening som tidigare har varit professionella eller som har varit engagerade i hembygdsföreningar eller annat. Men vi har också haft stadsantikvarier, länsantikvarier, författare med flera. Ja. Nu ska vi se om jag kommer rätt bland papperna här. Som jag sa i början så har vi gjort många olika typer av besök. Och jag tänkte gå igenom lite nu och berätta vad vi har gjort. Jag ska säga att vi har ju haft över 100 olika besök, föreläsningar och andra aktiviteter för oss. Bland annat så har vi besökt många kyrkobyggnader, sakrala byggnader.
Och det har varit väldigt intressant, för att vad man har berättat för oss då, vad vi har fått ta del av, det är ju kyrkobyggnaden, kyrkans historia, arkitekturen. När vi var på Nikolaikyrkan så fick vi också en väldigt spännande inblick i hur viktig och orgeln var, hur speciell den var. Men sen har man ju också berättat för oss om olika verksamheter, om sina egna verksamheter. Och vi har varit både frikyrka, statskyrka, syriska ortodoxa kyrkor och fått ta del av hur man jobbar och vad man har för verksamhet. Så det har varit väldigt spännande. Väldigt mycket fina byggnader har vi fått se. Parker och grönområden. Vi har genom åren besökt Stadsparken flera gånger. Och ofta har vi avslutat en säsong med Stadsparken. Och ett år så skulle vi ha det sista mötet i Stadsparken. Då skulle vi ha lite picknick i det gröna i mitten av maj. Det låter väl härligt, underbart. Det var bara det att det snöade och var nästan minusgrader. Så då fick vi dra oss till arkivcentrum och sen fick vi gå och äta sopplunch istället. En annan gång när vi skulle till Stadsparken, då var det i december och då skulle vi se på den offentliga konsten som var där. Jesper Blåder från Örebro konsthall skulle visa oss runt. Då var det sånt oväder hade varit och det var isgata överallt. Så att Jesper, när han skulle prata för oss, han stod på en liten kulle och han gled sakta ner för och hela tiden så fick han klättra upp för och sen så gled han ner för. Och flera av våra medlemmar halkade omkull. Som tur var det ingen som skadade sig så svårt. Vi har varit med Rosängen, Oset och Rynningeviken. Och när vi har varit Oset och Rynningeviken så är det en av våra medlemmar, Sven-Erik Ardhage, som först föreläste för oss och sen guidade oss runt. Och han är en fantastisk berättare och filmare och det var fantastiskt att få gå runt tillsammans med honom. De första åren då avslutade vi vårsäsongen med att utflykta till andra städer. Till exempel Nora. Och då fick vi gå runt i Maria Langs fotspår. Och då hittade vi under en buske en kvinna med en kniv i halsen, med piller i burk med piller i handen. Och med, nej, kniven var i hjärtat och så var en strypsnara som var där. Och vi hittade en amputerad arm under en annan buske och alla möjliga hemskheter som låg där, och det såg väldigt verkligt ut. En gång tog vi oss till Norrköping, för det var ju där jag hade fått idén från början. Och då skulle vi bli guidade runt i Norrköping och visa hur de hade jobbat med det här med olika byggnader. Och då säger den här mannen som ska guida oss runt, vi träffas först på en restaurang, att idag regnade så mycket så jag tror att vi stannar väl här på restaurangen så kan jag berätta istället. Och då hade vi åkt ända från Örebro för att få gå runt i Norrköping. Men som tur var så var det en kvinna där som kände till det och kunde följa med oss och guida oss. Så det blev en riktigt bra utflykt. Nu ska vi se här. Kultur, det är ju det som är kärnpunkten i vår verksamhet i PRO Kultur, men väldigt mycket också i vår stadscirkel. Vi har besökt Länsteatern och blivit guidade runt och fått se både byggnaden och berättat om verksamheten. Och det var väldigt spännande när vi fick besöka de här som gör peruker och kläder och de bitarna. Men även
andra delar. Det var Gunnar Udén som var tidigare skådespelare där som guidade oss runt. Härom året så var vi på bio också, och det var andra gången vi var där. Och då kom Åsa Järnud från universitetet, och hon forskar om biobesökare genom, särskilt på 50- och 60-talen. Vad var det för filmer som gick då? Vi som gick på bio på den tiden, vad var det vi såg och vad var det vi tyckte om? Och hon blev jätteglad när vi bad henne komma och berätta lite om bio också, om filmer, för att då fick hon också lite folk som kunde ställa upp i hennes forskningsprojekt och berätta om sina biominnen. Och vi har vandrat ut med Biogatan med Alf Rune, som har skrivit en bok som heter just, nej, heter Filmvägen till Biogatan. Vi har varit i konserthuset och fått gå runt och titta där och lyssnat på musik. Claes Thor har vandrat runt med oss och berättat om framförallt kvinnliga författare i Örebro. Ja, det blir en uppräkning det här, men det är ju så att vad vi har gjort i Uppåt väggarna, det är ju att vi har försökt att bevaka och besöka så många olika aspekter som möjligt, som kan vara intressant. Och när vi döpte om det från Uppåt väggarna till Vår stad, så la vi till Vår stad då, nu, sen. Så vi har försökt att titta både på historien, hur det har varit tidigare i Örebro, hur det är nu, men också framtiden, hur planerar man. Och det har varit väldigt intressant, de här besöken vi har gjort i de olika stadsdelarna. För då har det varit våra egna medlemmar för det mesta som har guidat oss. Och när vi var i Brickebacken, då var det Leroy Wenzel till exempel, som själv bor och har bott i Brickebacken. Och många av deltagarna hade bott i Brickebacken, och det blev liksom en minnesresa. Och likadant till de andra områdena, Rosta, Rynninge. Och ofta när vi har varit på besök i de olika stadsdelarna, så är det ju någon som har varit av medlemmarna då som har berättat, som sedan bjuder hem oss på fika. I alla fall innan vi blev 44 stycken. Sen var det inte möjligt, och har vi fått gå på fik och annat. Men vi har lärt oss mycket om. Det är ju så där att i vardagslag, så i alla fall jag åker inte runt och tittar på andra ställen där jag själv bor, dit jag har ärenden. Så att vi har verkligen upptäckt mycket av Vår stad. Vi gjorde en bussresa också, där vi åkte runt till de nya stadsdelarna. Och det var ju jättespännande att se vad Örebro har vuxit de sista, ja, 10-15 åren. Det är en helt ny stad jämfört med när jag kom hit på början på 70-talet. Nu ska vi se här. Jag är inte van vid att vara i tv, så ni får ursäkta mig. Här ska vi se. Ja, vad vi har gjort också, det är att vi har besökt olika skolor och universitet. Eller universitetet, ska jag säga. Bland annat har vi besökt Karolinska skolan. Och vi besökte det biologiska museet. Och det har vi gjort två gånger. Och första gången, då var det precis innan man skulle rusta det. Men man hade inte riktigt bestämt att man skulle göra det, utan det var diskussion om att man kanske skulle lägga ner det. Och det blev ett ramaskri bland våra medlemmar som gick runt och tittade där då. Vi tyckte det var helt fantastiskt med Biologiska museet på Karo. Så att vi skrev
flera av våra medlemmar skrev insändare och vi skrev till olika verksamheter eller ansvariga om att det här får bara inte ske. Vi får inte lägga ner det här fantastiska, unika museet som inte har någon motsvarighet annat än just i Örebro. Och jag vet inte om det var vi och våra medlemmar som lyckades få dem att ändra sig. Men man rustade upp det och sen fick vi komma dit och titta på det när det var upprustat. Och det var helt, helt fantastiskt. Och vi var på Rudbecksskolan också och tittade på den specifika eller väldigt speciella arkitekturen. Men ett besök som var lite annorlunda ett skolbesök, det var Engelbrektsskolan. Och då menar jag den ursprungliga Engelbrektsskolan i Oscarsparken. Och där hade vi en man som lärare på Lillåns skola, Mikael Enoksson, som berättade om vilken betydelse Engelbrektsskolan hade i slutet av andra världskriget och strax efter. Här står det från Örebro till Auschwitz. Engelbrektsskolan var då tog emot kvinnor som hade varit i koncentrationslägret Auschwitz. Och han och hans elever på Lillåns skola hade forskat mycket i det här. Så att det var jättespännande att få ta del av. Besöken på medievärlden har ju också varit fantastiskt spännande. Och vi hann ju besöka SVT innan de flyttades till Värmland. Och det var spännande att få se. Och vi var på Sveriges Radio, P4. Och det var också jätteintressant. Och Nerikes Allehanda. Så att kultur kan vara så mycket saker. Det är ju inte bara konst och litteratur utan det är ju mycket annat också. Och jag kan väl säga att de här besöken och föreläsningarna som vi har tagit del av, det har ju sedan lett till mycket diskussioner. Och många av de här grejerna vi har gjort, det har väckt en hel del avund hos de som inte var med. Vi kunde ju inte ha hur många som helst. Så att många av de här, framförallt föreläsningarna men en del studiebesök också, de har vi gjort i repris för övriga medlemmar i PRO Kultur också. Det är många intressanta byggnader som vi har besökt också. Nu ska vi se här. Örebro har ju en del väldigt speciella byggnader. Och en byggnad som vi kanske bara tar för givet och inte tänker så mycket på, det är Medborgarhuset. Det finns en bok, jag vet inte om ni känner till eller har tänkt på det, som heter 1001 byggnader du måste se innan du dör. Och där har man tagit med precis 1001 byggnader från hela världen. Och det är alltså pyramiderna och det är alla möjliga fascinerande byggnader runt om i världen. Och där är Medborgarhuset från Örebro med. Och där har vi varit guidade ett par gånger och fått berättat om den väldigt speciella arkitekturen. Vi har också besökt ett speciellt äldreboende, Bovieran, med en fantastisk byggnad och en innergård som är som om man är nere på Las Palmas eller i Mallorca. Ja, man är någon helt annanstans än i Örebro. Vi har också fått bli guidade runt rådhuset. Nerikes Allehanda.
Jag undrar om jag har... Ja. Vi skulle nu i mars ha besökt Citypassagen. Halva gruppen hann och titta på den, för de kunde bara ta hälften i taget. Men den andra halvan som skulle komma dagen därpå, då slog man till och sa att nej, vi kan inte ta emot folk, utan det fick, det, ja, det stoppade allt. Vi skulle nu i vår också ha besökt Eiravallen, eller Bern Arena som det heter, och få berätta den historien och idrottshuset. Och det var många som såg fram mycket mot det, men det har vi också fått ställa in. Förhoppningsvis kan vi göra det i höst eller nästa vår. Det är ju ingen som vet hur det kommer att bli framöver. Nu har jag mest berättat om stadsvandringar och besök som vi har gjort på olika ställen. Ja, stadsvandringar som vi har gjort. Ska vi se här. Ja. Ska jag ta lite mer sen. Men vi har också haft föreläsningar, som jag har sagt. Och det finns så mycket intressanta företag som har funnits eller finns i Örebro. Örebro är ju, eller var ju i alla fall, känd som sko- och kexstaden förut. Det finns ju inte kvar längre, men kunskapen om skostaden och kexstaden finns. Och arkiven, i arkiven finns väldigt mycket att se och lära om det. Så det har varit fantastiskt intressant, och flera, eller de som har föreläst om det här, har själva arbetat på de här ställena. Vi hade också en fantastiskt spännande föreläsning om en fabrik som heter Dirigold, som gjorde bland annat metallgrejer, och som sen exporterades eller flyttades från Skebäck och till USA och blev väldigt stor fabrik där. Och där det blev besticken framförallt var så populära så att de fabrik eller de restauranger som använde dem, de var tvungna att skriva sina namn på, etsa in namnen på besticken för att de inte skulle stjälas. Så attraktiva var de. Och sen har vi haft om, nu ska vi se här, Ekströms fabriker, nyponsoppa, blåbärssoppa, vaniljsås, ni kommer ihåg, ni vet vad det handlade om. Lindells cykel, och det var en fantastisk berättelse som Lindell, som nu äger Lindells cykel, eller han och hans son, berättade om sin far som startade fabriken och kom med många skrönor. Jag vet inte om ni har sett att det har varit en hel del, ni som har papperstidningen i Närkes Allehanda, att det har varit en hel del utdrag ur den bok som han har skrivit om Lindells cykel. Örebro tändsticksfabrik har de också berättat om. Och Konsum Örebro, som gjorde att han som föreläste om Konsumbutikerna blev så intresserad av PRO-kultur så han blev medlem sen. Ja, nu kan vi se här. Nu kom jag av mig lite. Ursäkta mig. Ja, nu ser jag är amatör. Ja, vad jag har sagt här då. Utöver det jag berättar så finns det mycket, mycket, mycket mer att berätta om vad vi har gjort och vad vi har sett i vår stad.
Och vi har fantastiska deltagare som delar med sig av sin kunskap. Och att vi har blivit ett väldigt bra gäng som tillsammans har bestämt vad det är vi vill göra. Och det har alltid funnits mer förslag än vad vi har hunnit med att göra. Men det här, jag är så glad att Kerstin Gunnarsson tyckte att okej, sätt igång med det här. Och att det har väckt så stort intresse och så många som har satsat både att följa med på de här olika aktiviteterna och som åhörare och åskådare, men också ställt upp och pratat och berättat. Och ja, jag vet inte, jag skulle kunna stå ett par timmar till, men nu känner jag har mest rabblat upp vad det är vi har gjort. Det har blivit som en liten innehållsförteckning av vad vi har gjort. Men jag kan berätta för er att vi har haft väldigt trevligt och gjort många intressanta saker. Och vi har till och med klättrat uppåt väggarna på en sån här klättervägg i... ja, nu tappar jag ju bort vad det heter, det här huset i Varberga. Där man... Tegelbruket, tacka. Där flera av våra medlemmar klättrade uppåt väggarna och det var ganska fascinerande att se. Men ja, det här var väl vad jag hade att berätta om uppåt väggarna. Ha det så bra, ta hand om er. Det är falsk matematik som gör en fattig så fattig och en rik så förbannat rik. Två och två är fyra, fyra och fyra är åtta. Och nästan som 15 badrum och det låns brukar båda. Ska det vara så svårt att fatta att det är falsk matematik som gör en fattig så fattig och en rik så förbannat rik. Så svårt att fatta att det är falsk matematik. Ja, det är det. Som gör en fattig är så fattig och den rike så förbannat rik. En sak till. Noll, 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 noll. Noll, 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 noll. Var och en släpper slattarna, trullar de åt samma håll. Ska det vara så svårt att fatta att det är falsk matematik. Som gör en fattig är så fattig och den rike så förbannat rik. We'll be right back.
har så svårt att fatta att det är falsk matematik som gör en fattig och så fattig och den rike så förbannat rik. Det har varit kul för att jag tror att andra kommer att se att även de med funktionshinder kan skapa och göra konst och vara duktiga på saker. Jag pratar med mycket folk som är här och det är liksom äntligen blir man sedd, förstådd och man får sin chans liksom. Och man har ett ställe dit man kan komma och känna sig bara vara sig själv och utvecklas. Det är nog den bästa vecka jag har varit på i hela mitt liv, om jag ska vara ärlig. Jag har lärt mig så mycket och jag har träffat så mycket människor som jag aldrig trodde liksom man kunde dela med sig så mycket med. Thank you.
Jag drömmer lära mig bättre svenska och prata och läsa. Jag lär mig mycket lagar också i Sverige. Jag tror att en av de viktigaste stegen för de här kvinnorna är att de lär sig att de kan lära sig saker. Alltså att de har gått på utbildningar på SFI, andra vuxenutbildningar, andra projekt som har gått lite för snabbt för dem. Så att när de får sitta ett tag på en utbildning som är i deras tempo och märka hur inlärningsprocessen fungerar och lära sig att de faktiskt kan lära sig nya saker, det är jätteroligt att se när det klickar. Jag lär det här mycket. Jag lärde mig ett språk och jag kan fortsätta med den här svåra ord och jag kan börja fortsätta med svenska samhället också. Det är mycket bra. Jag tror att vi har liksom glömt bort, alla vi som har gått i svensk skola, vi har glömt att det vi lärde oss i lågstadiet och en bra bit in på mellanstadiet är egentligen bara hur man lär sig saker. Alltså att få en studieteknik så att man kan tillägna sig ny kunskap. Vi tar ju fram väldigt mycket av vårt eget studiematerial. Helt enkelt för att vi har inte hittat några böcker eller ens en bok som egentligen sammanfattar det vi vill göra. Och mycket av materialet är ju egentligen bara att samla bilder. För att det är det som får folk att börja prata och använda språket och analysera. Reflektera, diskutera, ta in nya intryck och komma ihåg saker. Ger man dem en text så är det många som låser sig vid att text är svårt. Och då tar de inte till sig informationen på samma sätt. Jag har till och med haft en kvinna som nästan skrek åt mig på en lektion. Så, nej, nej, skriv inte upp det, då glömmer jag det. Ja, vi till exempel träffar många människor. De som vill inte kommer också här. Det är givande att jobba med andra människor och träffa andra människor. Och det är även givande för mig som ändå ska bli lärare att få möta människor från andra kulturer än jag och även att hjälpa till. Det känns bra. De första volontärerna dök faktiskt upp på eget initiativ innan vi hade hunnit börja fundera på att vi behövde volontärer. Och det var ett gäng pensionerade lärare. Får alla familjer betala för utbildning? Alltså? Får man betala för sina barn när de går till skolan? Om man betalar inte, det blir inte bra. Egentligen är det liksom en slags politisk verksamhet också. Eftersom det finns så mycket negativa inställningar till människor som kommer hit av asylskäl och så vidare. Va? Ju bättre deras situation i Sverige eller större möjligheter de har att klara sig. Nu kan man ju tänka sig att det blir mindre negativa inställningar till de människorna. Så jag är jättetacksam över att vi har företag och andra arbetsplatser som ja men som och ge mig elektriska påkoffar, jag ska bli hel och stark. Nej, det är för jävla styr. We'll be right back.
där. Det var Kerstin Färm från PRO Kultur som föreläste om vad deras verksamhet uppåt väggarna. Det var ju väldigt intressant. Mycket bra. Mm. Du Ante, yep. Du har lite att berätta om vår verksamhet på ABF, eller facket. Ja, jag tänkte dra lite snabbt, eller ja, snabbt, vi får se. Kanske tar tid. Om vad jag gör här. Jag heter då Ante och har verksamhetsutvecklare här på ABF sedan något år tillbaka. Och har ju då de fackliga studierna som ansvarsområde tillsammans med typ allt annat vi gör, som det här, cirklar och föreläsningar och så vidare. Man gör ju allt möjligt här. Men vi erbjuder ju då en hel radda med fackliga utbildningar här som jag har hand om. Bland annat arbetsmiljöutbildningar, BAM som ni kanske känner till, bättre arbetsmiljö, förkortning. Och den ska man ju då gå när man blir vald skyddsombud. Det är ju lagstadgat, arbetsmiljölagen. Så att den kör vi ju typ 6 gånger om året, förutom nu i coronatider. Nu är det ju då inställt, men det erbjuder vi här till ett väldigt förmånligt pris. Sen har vi då vidareutbildning för skyddsombud också, där man går igenom arbetsmiljön lite djupare. Och sen ännu djupare SAM och OSA, som då är systematiskt arbetsmiljöarbete och organisatorisk och psykosocial arbetsmiljö. Jobbiga ord för många kanske. Men ni som är skyddsombud där ute vet ju vad det är. Får gärna anmäla er till dem. Tvinga er arbetsgivare. För det är de som betalar. Så, sen har vi då vanliga medlemsutbildningar, grundläggande, medlem i facket till exempel, där vi går igenom svenska modellen och lite lagar och så här, förhandlingar, hur det går till, och MBL som de nämnde förut i den här genomgången, PRO till exempel. Sådana saker, den är på 3 dagar och allt är betalt, mat, rubbet, förutom nu i coronatider. Men vi kommer tillbaka i höst, hoppas jag. Sen har vi en jämställdhetsutbildning till exempel. Samma upplägg där. 2 dagar. Det är ett väldigt aktuellt ämne. Vi tror här i Sverige att vi är jämställda. Men det är vi faktiskt inte jättebra på. Men vi är på väg. Vi är bättre än många andra. Sen har vi en förtroendevalutbildning som heter Vald på jobbet. Som när man blir förtroendevald på sin klubb och jobbet så ska man gå den. Och den är också på 3 dagar. Och ja, mer än så säger jag inte. Sen får man gå vidare utbildningarna på sitt förbund efter det. Men först går man valt på jobbet här. Som sagt, i coronatider så har vi då ställt in allt nu på våren. LO bestämde ju det att vi gör ingenting maj ut, tyvärr. Men då har jag faktiskt idag skickat ut en distansutbildning. Vi har en utbildning som heter Medlem 55+, som är väldigt populär. Den brukar vara överfull. Och den riktar sig då till de som närmar sig pensionen. Och då går man igenom pensionen och systemet, hur det fungerar. Och Folksam kommer hit och pratar försäkringar och Pensionsmyndigheten. Fonus kommer. Fonus låter ju kanske jobbigt, men de pratar inte bara om begravningar. Det är mycket annat, arvsrätt och sånt där. Så den är jättepopulär. Den har vi här då 8-10 juni, fast på distans den här gången. Så hoppas vi på att ni har tekniska möjligheter och kan anmäla er till den. För det har vi här, så att vi hoppas att ni klarar det där. Eller hur ska man säga? Ja, det är väl typ det jag gör. Sen kan jag ju säga att vi har, är ni med ett förbund så har ni cirkelrabatter också. Vi har ju massor med cirklar här. Och många fackförbund har ju rabatter på dem. Det kan ni ju kolla upp om ni är sugna på att lära er något, så får man lite kursrabatt om man går på ABF till exempel. Så, och glöm inte bort att vi är en pedagogisk resurs. Har ni några idéer där ute i er organisation så är det bara att höra av sig. Vi löser det tillsammans, eller hur? Absolut. Ja, det var en snabb genomgång. Så om ni vill anmäla er så hör ni av er till ert förbund. Så ser den lilla broschyren ut. Och ja, så. Det är det jag gör. Jättebra, Andreas. Tack.
Och vill ni läsa mer om vad ABF har att tillföra och erbjuda så kan man gå in på vår hemsida abf.se/orebrolan. Ja. Det här är vår femte sändning och vi har försökt att köra tisdagar och torsdagar, men nu på torsdagen är det Valborg så blir det ingen sändning, utan nästa sändning blir på tisdag den 5 maj. Och då kommer vi och Johnny Fagerman kommer hit och spelar och sjunger. Han är ju väldigt populär på äldreboenden också och bland föreningslivet. Och Ann-Marie Wulfstrand kommer att prata om erfarenhet av anhörigvård. Vi kommer också få höra Hyresgästföreningen kommer hit 5 maj och info om goda grannar. Det är något projekt som de har. Och 7 maj då på torsdagen så kommer John Johansson och berätta lite om läget då i coronatider från kommunens perspektiv. Så att det blir jättebra. Och sen har jag hört och sett på våra sändningar i kommentatorsfälten att vi hörs i världen. Vi är ibland från Frankrike, USA och England. Så tipsa människor att gå in och titta på våra tidigare sändningar på YouTube. Det är bara att söka Örebro, ABF Örebro län, så kommer man fram och så kan man klicka och titta på våra fina sändningar med musik och föreläsningar. Och alla som ställer upp här gör ju det gratis då för nya artister och föreläsare. Och de här föreläsningarna vi har haft då, det har varit ett dagsplock utifrån det som man kör fysiskt, analogt. När man träffar människor i föreningsliv och så. Och de är väldigt populära. Det går också att skicka hälsningar till oss. Och det gör ni genom att skicka in ett mejl till info.orebro@abf.se så kan vi skicka det. Och vi vill passa på och hälsa till alla våra medlemsorganisationer och samarbetsorganisationer i länet då. Och hoppas att ni mår bra. Vi kommer att ringa till er flesta cirkelledare också under den här tiden att prata lite då. Vi avslutar varje dag då, klockan 16.00 med program då från Dans bortåt vägen som Bagatell, Meta och Gert Fagerström har ordnat då. Den sänds i vanliga fall på Radio 94,3 med ett väldigt populärt program. De har jobbat som dansmansmusiker och berättar då om sitt liv på vägarna plus mycket härlig musik. Men som sagt, det blir ingenting på torsdag utan nästa sändning blir nästa tisdag den 5 maj. Ni får vara rädda av varandra och ha det gott så länge. Jag vill bara avsluta med en sak. På fredag är 1 maj. Vi vanliga arbetare, största dag. Valborg är ingen bra. 1 maj är bra. Men i år blir det ju online så att säga. Från det stämmer. Det stämmer. Händer mycket på nätet så kolla den vägen. Ja. Jättebra. Jag såg att man skulle, till exempel var det något förbund som skrev att man skulle hänga ut röda flaggor och grejer på hem om man sitter i karantän och så vidare. Det funkar ju. Det är så bra. Det är en viktig aspekt. Tack. Och sen ska jag avsluta med en bild här tänkte jag. Som Daniel ska lägga upp. Ja. Strindbergs bild och text, med text ska jag säga, om arbetet. Som är en liten tankeställare. Tänkte ni kan ta med den. Vad ska vi sälja våran tid för? Våran kropp? Hur mycket är vi värda egentligen? Vi arbetare. Den kan vi avsluta med. Jättebra. Bra. Toppen. Tack, hej. Hej. Som gör en fattig öl så fattig och den rike så förbannat rik.
och se som tårarna på min kin. Jag sitter ensam i min kvart och himlen är svart. Det är samma snea, samma lea. Tjenare, tjenare. Nu ska ni få lyssna på Det var dansport i vägen med Bagatell. Och vilka är då Bagatell? Ja, det kan man fråga sig. Ja, men det är ju vi. Ja, det är vi. Ja, får jag lov att presentera för er min kära make och tillika den manliga rösten i programmet, Gert Fagerström. Tackar, tackar. Då får väl jag passa på att presentera den kvinnliga rösten, min fru Meta Fagerström. Mm, tack så jättemycket. Det ska bli så roligt att få roa er här på ABFs allra bästa sändningstid. Ja, eller oroa. Ja, så kan man säga också. Håll till godo. Tjingeling. Fridens liljor.
Hallå i stugorna. Tjenare, tjenare. Ja du hjärtat, idag hade jag faktiskt tänkt att du skulle prata om vårat koncept visor. Jajamän, det ska vi göra. Mm. Vi är ju ute ibland och har ett litet program på ungefär en timma. Ja. Där vi sjunger lite visor och berättar om visförfattarna bakom låtarna. Ja, bakom precis. Låtarna. Ja, mm. Vi är ute på lite äldreboende och sådär, och då kan det passa bra med lite visor. Mm. Och då kanske man undrar, vad är en visa för någonting då? Det finns ju massor med olika typer. Det är ju knappast en sån genre som bara är en, utan det finns ju massor med olika uttryck. Ja, vi har ju snapsvisor och barnvisor och julvisor och revivisor till exempel. Ja, och sen finns det ju en del visor som har poetiska eller humoristiska eller tidsenliga texter till och med. Ja. Och så finns det ju alla de här jättegamla visorna då, som ja, medeltida ballader och ja, säger Lucia-visan, ja, Staffan Stalledräng. Herrejösses, det finns hur mycket som helst. Det är en väldigt vid kategori. Ja, det är det, verkligen. Mm. Sen finns det ju två olika typer utav visor i stora drag, kan man ju säga. Ja, det är ju folkliga och litterära, kan man väl säga. Exakt. Ja. Och folkliga visor, de har ju ingen känd upphovsperson. Nej. Och det kan ju vara svårt att hitta något original. Ja, det är ju sånt där som har gått vidare från mun till mun, kan man säga. Ja, precis. Mm. Och sen finns det såna här litterära då, och det är då när man vet att det är någon som har gjort den. Kan du säga något exempel på någon modern visförfattare? Ja, vi har ju till exempel Lars Winnerbäck, Lale. Ja, Thomas Di Leva är ju en slags visa. Alltså, ja. En visa kan man väl säga är när det är en rimmad text. Ja, det tycker jag nog. Och att det är någonting i texten som har en riktigt bra handling. Ja, precis. Mm. Jajamän, ska vi ta och bjuda på första? Ja. Första visan. Det gör vi. Mm. Och vad tycker du att vi ska ta då? Då tycker jag faktiskt vi tar Mats Paulssons Visa vid vindens ängar. Skriva en sommarvisa med sol och blomdoftig melodi. Jag ville sjunga om Katarina till Greklands böjter och avskval. Men vindens toner blir sommarsånger, jag bara lyssnar i björkens sal. Det går en vind över vindens ängar, det fladdrar till i en till gardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodi. Det går en flicka i Aspelunden, jag har ett gulnat fotografi. Med åren blev hon en drömmens saga, en ensam vandrare sympati. Jag ville skriva en liten visa där ögonblick blir till evighet. Men ord blir strömma och toner döda, och visans tanke blir en blighet. Det går en flicka i Aspelunden, jag har ett gulnat fotografi. Med åren blev hon en drömmens saga, en ensam vandrares sympati. Ja, det där var lite Mats Paulsson. Det gjorde du bra, Dan. Tack, detsamma. Det var ju du som kompa. Mm. Mm. Du, Mats Paulsson, han är ju från Linköping. Han är ju en av våra mest folkkära artister. Ja. Men han är inte bara visförfattare, han har ju andra grejer också. Ja, han är ju poet och konstnär väl. Och... Ja, målare och ja. Sångare, han sjunger ju själv också. Ja. Och han har skrivit över 500 låtar. Det trodde jag inte. Nej. Det är nästan bara den här man tänker på, men... Ja, precis. Ja, han har ju turnerat i över 60 år. Ja, herregud. Jag läste att han gjorde sin debut på Nalen i början på 60-talet. Jaha. Mm. Ja, det är en man med mycket erfarenhet. Mm. Och vi brukar ju börja med den här visan, Visa vid vindens ängar. Ja, den är jättefin tycker jag. Och det som är så roligt med de här visorna, det är ju det att det är många dansband som har spelat in dansbandsversioner av våra svenska visor. Ja. Så det tycker jag kan vara lite roligt när man håller på med dansbandsmusik. Ja, det är lite kul faktiskt. Mm.
så finns ju nästan som en del i nästan alla kulturers folkmusik. Ja. Mm. Men i Sverige så har vi ju en väldigt rik tradition av visor även i populärmusiken. Det är ju därför man har de här böckerna vispop, ja, brukar vi kalla det för. Du sa ju Lale förut. Ja. Och Håkan Hellström. Och vi har ju väldigt mycket härliga dansband som också gör dansbandsmusik i visor. Så. Ja. Men de här låtarna som vi spelar i vårt program och som vi tänkte spela i det här radioprogrammet. Ja. Det är ju våra egna visfavoriter. Ja, det är det. Och vi tänkte att vi skulle bjuda på nästa visa som vi tycker om. Mm. Och då har vi en låt som är utav Cornelis. Ja, och det är ju en klassiker får man väl säga. Mm. Somliga går i trasiga skor. Mm. Och i den här versionen ska vi få höra bland annat Plura. Och det tycker jag är roligt. Ja. Ja, Cornelis, han var ju en gudabenådad poet och låtskrivare. Mm. Ja, han blev ju svensk nationaltrubadur. Ja, det blev han. Och det är ganska häftigt. Ja, verkligen. För att det är inte så många som kan kalla sig för svensk nationaltrubadur. Det är inte så många som har det epitetet. Nej. Men det som var så häftigt med att Cornelis blev det var ju att han var ju inte svensk från början. Nej.
Nej. Herregud, han var ju holländare. Ja, visst. Ja, var det inte en film de gjorde som kallades för Den flygande holländaren jo. Också? Eller ja. En film, eller om det var någon CD-släpp, någonting som... Ja, strunt samma. Han var i alla fall inte gammal när han kom till Sverige. Nej, det var han inte. 12 år tyckte jag läste att han var. Ja. Så att det är ganska häftigt, för då när man är 12 år så har man ju redan fått sitt modersmål. Ja, så han pratar ju inte svenska när han kom hit. Nej. Så det är häftigt, ja, och att han blev så insatt i den svenska musiktraditionen. Ja, han hade ju full koll på det svenska språket. Ja, och han var ju precis som många andra tonsättare och diktare och sånt ute och reste mycket. Ja. Och han var ju ute mycket under slutet på 60-talet i Sydamerika. Och därför så gjorde han mycket musik som inspirerades av den brasilianska samban. Just det, det hade han mycket. Mycket sånt sväng i sin musik. Ja, precis. Ja, det tycker jag är lite häftigt. Alltså. Ja, jag älskar det här sambastuket till exempel. Ja, när vi ändå är inne på Cornelis här så tänkte jag att vi skulle spela en låt själva. Ja. Ja, den som vi brukar köra ute när vi pratar om Cornelis. Och det är ju den här låten, balladen om herr Fredrik Åkare och den söta fröken Cecilia Lind. En väldigt lång titel där. Mm, den är så fin tycker jag, den låten. Ja, den är ju inte svensk. Vi har ju pratat om det tidigare. Ja, det är så kul det där. Mm. Den är ju hämtad alltså från den engelska folksången Monday Morning. Ja, precis. Och det är ju en folkvisa ifrån England. Ja. Men den är ju mest känd genom den här gruppen Peter, Paul and Mary som gav ut den på 60-talet. Ja, det är jättekonstigt det där. Men det är roligt när man kollar på det där och kan hitta de här likheterna. Mm. När Vresig spelade in den här låten själv så gjorde han det tillsammans med Alice Hansson. Ja. Och den är också framförd i Kardemumma-revyn, men då utav Anita Lindblom. Okej. Okay. Mm. Och här är ju kul, för den här texten handlar ju om en kärlekskrank man. Ja. som blir kär i en 16-årig flicka vid en logdans. Och... De kysser varandra och texten går ut på då att man ska förstå att kärleken är blind. Ska vi lyssna på vår version? Det gör vi. Från Ocker och Loge hörs dragspel och bas. Och fullmånen lyser som baden av glas. Det dansar Fredrik Åkare med lilla fröken Cecilia Lind. Hon dansar och blundar så nära intill. Hon följer i dansen precis vart han vill. Han för hon följer så lätt som Cecilia Lind. Säg vad det är för dig Fredrik Åkare sa. Du doftar så gott och du dansar så bra. Din midja är smal och varm. Men dansen tog slut, vart skulle de gå? De bodde så nära varandra ändå. Till slut kom de fram till Cecilias grind. Nu vill jag bli kysst, sa Cecilia. Vet hur Fredrik Åkare skäms gamla karl. Cecilia Lind är ju bara en barn. Ren som en blomma, skydd som en kind. Jag fyller snart 17,
sa Cecilia Lind. Och stjärnorna vandra och timmarna fly. Och Fredrik är gammal, men månen är ny. Ja, Fredrik är gammal, och kan vi inte ta en av mina favoriter? Jo. Han är ju inte svensk egentligen, men det är en fantastisk låt och jag tänker ju på Åge Alexandersen. Ja, då vet jag vilken låt du tänker på. Ja. Då tänker du på Ljus och värme. Ja. Det är så himla kul, för den har vi kört mycket nere på Teneriffa. Ja. Och då är det ju mycket norskar som är där. Ja, det är ju det. Och då får vi köra den på norska. Ja, ja, vi har så den ju på norsk. Ja, så jag brukar ju blanda ihop de där texterna. Ja. Så att jag tycker det är lite besvärligt att sjunga den, så du får ta över den. Ja, jag kör den ju mest nu på svenska, ja, i och för sig. Men vi har den på norska också. Mm. Och det här är ju en låt som har blivit väldigt känd bland svenska dansband. Ja, den har nästan alla. Mm. Och den blev väl den största hitten, var väl Vikingarna som hade, ja, tänker det, jag. Ja, det tror jag nog att det var. Mm. Det är den versionen som jag tänkte vi skulle bjuda på. Ja. Vikingarnas version av Ljus och värme. Och den svenskspråkiga versionen, måste vi säga, är översatt av Benny Borg. Men orden är nästan de samma. Det är bara lite grann som skiljer. Ja, det är nästan exakt. Mm. Då tar vi och lyssnar på den. Det gör vi. När mörkret nu har sjunkit ned, går jag stilla genom rummet. Och många känslor drar i mig, vad ska framtiden ge? För det arvet du ska bära kan bli tungt att ta med sig. Kommer frågor, kommer klander, kommer misstanke om svek. Solen som gick ner ikväll, den ska skina för dig kära. Och fågelns frihet ska nog visa väg, och det ska bli mycket ljus och mycket värme. Tro och hopp, det får du med dig. Många tårar, tunga stunder är jag rädd för att det blir. När solen jagar natten bort, så kryper du in till mig. Jag gömmer alla tunga tankar som var där igår. I liv och skratt, du frågar mig om regnet och om solen. Och svaren som jag ger dig hade inte jag igår. Solen som gick ner ikväll, den ska skina för dig kära. Och fågelns frihet ska nog visa väg, och det ska bli mycket ljus och mycket värme. Tro och hopp, det får du med dig. Många tårar, tunga stunder är jag rädd för att det blir. Thank you.
skina för det kära. Och fågelns frihet ska nog visa väg, och det ska bli mycket ljus och mycket värme. Tro och hopp, det får du med dig. Många tårar, tunga stunder, är jag rädd för att det blir. Nu tänkte jag vi skulle prata lite om en herre som beskriver sig själv med orden: jag har rött hår och glest mellan tänderna. Ja. Då tror jag nog att folk vet vem det är. Ja, de flesta utav vi lite äldre i alla fall. Mm. Ja, vi pratar ju alltså om Tore Skogman. Han var ju både sångare och kompositör, textförfattare, skådespelare och musiker. Mm, väldigt kulturell så. Oerhört produktiv. Mm. Och väldigt glad och folklig var han också. Mm. Ja, han var helt otrolig. Mm. Han är ju en av dem som har rekord i mest låtar registrerade i hans namn på Stim. Ja. Ja. Kommer du ihåg hur många vi har sagt det förut? Ja, jag tror det var 1300. Ja, över 1300. Han har varit med på Svensktoppen med sin musik över 22 gånger. Ja. Och 11 av de gångerna så var han själv som sjöng. Ja. Har du kört någonting med Tore Skogman någon gång? Nej. Ja, vi har nog aldrig kompat honom eller någonting sånt. Nej, utan... Jag blandar nog ihop det med Ove Törnqvist. Ja, där har vi ju varit ute en gång med Torgny Melin. Så kompade till en show som han hade på Birka. Just det, ja. Då hade ni problem när ni hade övat in fel, eller hur var det? Vi hade fått kassett på den tiden och... Uh-huh. 3 månader höll vi på att träna på detta, så det skulle låta riktigt bra, tänkte vi. Och sen dagen före när vi träffades, fick ni det skiten, sa han bara. Nej. Det är helt fel, så att vi fick träna om alltihopa. Nej, åh vad jobbigt. Kvällen före. Mm. Så vi fick ju offra hela natten där för att fixa till ett någorlunda. Oj, oj, oj. Ja. Nu börjar ju jag fundera på när jag har kompat. Och jag kompade ju han Bosse Larsson en gång. Ja, just det. Och han var ju rolig, för att när vi skulle träffas och börja spela, då sa han: jag vill ha alla låtar i F. Ja, det är ju i och för sig bra, för att då behöver man inte fundera på det. Nej, precis. Nej, men nu tappar vi tråden här. Ja. Vi skulle ju prata om Tore Skogman. Vi drar en låt utav han, tycker jag. Ja, det kan vi göra. Kan vi inte ta någonting med Sven Ingvars, för att de har ju gjort en del. Tore gjorde ju en del, till Sven Ingvars. Ja. Bland annat Lilla söta fröken Fräken. Ja, den passar. Ja. Jag har sett Miss Grekland och jag har sett Miss Kina. Nästan alla världens vackra misser har jag mött. Och jag tyckte alla sköna var och fina. Men när jag kom hem till Värmland mötte jag en värmlandsjänta. Och hon är för mig det allra sötaste bland sött. Lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken blev Miss Värmland nu i år. Och alla Värmlands pulsar slår när hon genom staden går. Lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken, hon är blond som ängens rå, vackrast utav alla flickorna jag såg. Hon ger bilden av det sköna Värmeland, och hon passar i vid Medelhavets strand. Och med sjöarna och skogarna vill vandra hand i hand. Och som Karlstads sola skiner hon så glatt, och hon lockar oss till kärleksfulla små skratt. Hon är den som jag beundrar mest, och ni ska veta att lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken, hon är blond som ängens rå, vackrast utav alla flickorna jag såg. Hon gör bilder av det sköna
Värmeland. Och hon passar ej vid Medelhavets strand. Hon med sjövarna och skogarna vill vandra hand i hand. Och som Karlstads sola skiner hon så glatt, och hon lockar oss till kärleksfulla skratt. Hon är den som jag beundrar mest, och ni ska veta att lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken, hon är blond som ängens rå, vackrast utav alla flickorna jag såg. Tio tusen röda rosor vill jag skänka dig. Tio tusen röda rosor i ett form. Du ska ta dem som ett sommarminne ifrån mig. Tio tusen röda rosor och min sång. Många gånger har jag varit kär, men aldrig lika kär som nu, och kärleken är du. Tio tusen röda rosor vill jag skänka dig. Röda rosor i ett form. Du ska ta dem som ett sommarminne ifrån mig. Tio tusen röda rosor och min sång. I min dröm och rosorna jag bär. Jag går och hoppas på att du i mig är kär. Tio tusen röda rosor vill jag skänka dig. Tio tusen röda rosor i ett form. Ja, du ska ta dem som röda rosor och min sång. Tio tusen röda rosor vill jag skänka dig. Tio tusen röda rosor i ett form. Du ska ta dem som ett sommarminne. Röda rosor och min sång. Ja du, Tore Skogman, han har gjort så himla mycket trallvänlig musik, mycket dragspelsmusik. Kommer du ihåg i Edsrevyn, där gjorde vi ett Tore Skogman medley? Ja, det var ju det. Roligt. Ja. Det var så mycket roliga låtar i det där medlet. Ja, det var riktigt han roligt. Han har ju gjort så musik som är i så många olika genrer. Ja, det är ju ganska lätt att smälla ihop ett medley utav Tore. För det finns så mycket musik att välja på. Mm. Det är ju roligt med de här plättlaggen och surströmmingspolkan. Och ja. De här, de är ju jättekuliga. Det är ju inte lätt att sjunga dem. Nej. Men man får vara rapp i tungan. Ja, verkligen. Mm. Han föddes vid Lasso där löjorna stimmar, i vågor som glittrar lik pärlor på vind. Han kom i det gulaste månljusets timmar, till stränder där ängsgräset blommar som liv. Han döptes av vinden som for genom gräset, till Sissi av Lasso,
av springarnas sätt. Men kallades hare av folket på näset och dömdes till döden av jägarnas rätt. Och dagögat höken såg skarpt där neröver. Det rör sig, det prasslar i strandlinjens blom. Jag seglar väl ner när ett mål jag behöver. Jag skjuter, det kan ej bli värre än dom. Och nattögat räven gick fram och gick åter. Kan undra var Sissi ikväll håller till. Kan undra om liten går vilse och gråter. Han kan då få sällskap i natt om han vill. Men Sissi gick glad genom ängar och hagar och gömde sig djupt in i råmyras skog. Och bort flög och sommarens rosiga dagar. Och Sissi fick leva för underligt nog. Och vintern slog bro mellan stränder och öar. Där lövskogens grönska låg vissnad och strödd. Och vit över skogar och infrusna öar. Och vit över ängen där Sissi var född. Då travade döden en dag genom skogen med herregårdskoppel och blanka gevär. Och jakten tog fart uppåt Hagbergas loge och gick neråt Lasso och stannade där. Där hörde vi ekot av smällarna sjunga i Lasso kring dalen och skogen och sjön. Där fick han ett skott genom flåsande lunga och blodet rann rött på den gnistrande snön. Vid Lasso där isarna romande brista av kalkvintens vissnade fur. Där tumlade Sissi omkring i det sista. Där stannade drevet, där blåstes i lur. Det där var ju en låt, jag blir alltid lite rörd, ja, när jag hör den. Den är lite sorglig tycker jag. Ja, den är lite sorglig. Ja. Dan Andersson, ja, på detta. Och Dan Andersson är ju någon som jag är uppvuxen med. För mamma tyckte så mycket om Dan Andersson. Ja, men han hade ju fantastiska melodier och texter framförallt. Verkligen. Han föddes ju i slutet på 1800-talet. Ja. Och det var ju liksom, ja, de kallar han, allting som han har skrivit om är sånt som han är självupplevt nästan. Ja. De föddes ju i något som kallas för Låsastugan. Och han skrev ju liksom omkring tiggan från Låsa. Ja, just alltså, det. Mycket sånt där man kan känna igen i hans dikter, hans eget liv. Ja. Men någonting som är helt fascinerande är att hans mamma och pappa, de var lärare. Jaha. Och de var ju noga med utbildning och sådär då, ja, kan man ju förstå. Så redan som femåring så lärde han sig att läsa. Oj. Och vid 8 års ålder så fick han beting på en gård någon annanstans. Och där fick han en fiol och han lärde sig att spela själv som 8-åring. Och då lärde han sig också att prata engelska. Nämen, det var det värsta. Ja. Och när han var 14, då tog han på egen hand tåget till Göteborg. Och sen tog han båten därifrån och över till England, Liverpool. Och sen därifrån till New York och hamnade slutligen i Minnesota. Där hans faster hade en farm. Ja. Jag kommer inte ihåg vart det var just nu. Att jag kommer
kommer ihåg så här mycket om Dan Andersson därför att jag har gjort skolarbete om honom. Ja, ja. Okay. Mamma smittade mig. Ja, just det. Dan Andersson feber. Ja. Men hur som helst i alla fall. När han kom till Minnesota då, och tanken var ju då att han skulle se ungefär, han inte skulle ta dit hela familjen ifrån Sverige och till, ja, till USA. Men så skrev han till Sverige att det var inte mycket bättre förutsättningar för familjen i USA än hemma. Så han skrev tillbaka att han skulle åka hem och så kom han tillbaka till Sverige istället. Jaha. Mm. Och då när han började skriva och publiceras, då var han bara 14 år gammal. Det är helt, helt fantastiskt, ja, alltså. Helt otroligt. Mm. Jag vill bjuda på en låt eftersom, ja, jag älskar Dan Andersson så himla mycket. Det tycker jag. Mm. Och det är melodin Jag väntar. Den är vacker. Så jag tänker att du kan kompa mig här. Jag gör så. Jag väntar vid min stocken medan timmarna skrider, medan stjärnorna vandrar och nätterna går. Jag väntar på en kvinna från färdvägar vida, den käraste, den käraste med jag tänkt mig en vandrande snöhörligt blomma och drömde om ett skälvande jäckande skratt. Jag trodde jag såg den mest älskade komma genom skogen över hedarna en snötung. Glatt ville jag min drömda på händerna bära genom snåren dit bort där min koja står och höja ett jublande rop mot den kära. Välkommen du som väntats i ensamma år. Jag väntar vid min mila medan timmarna lida, medan skogarna sjunga och skyarna gå. Jag väntar på en vandrerska från färdvägar vida, den käraste, den käraste med Jag väntar, ja, det är ju en av hans mest välkända dikter. Ja, den är otroligt fin tycker jag. Mm. Nu till någonting sorgligt. Dan Andersson, han omkom ung, ja, när han kom till ett hotell i Stockholm, Hotell Hellman hette det. Och det här var 1920. Oj, oj, oj. Och han befann sig där för att han skulle söka arbete på Socialdemokraten, en tidning alltså. Mm. Och hotellpersonalen hade då rökt med sån här vätecyanid för de hade fått vägglöss. Oj, oj, oj. Och så hade de inte vädrat enligt föreskrifterna. Så klockan 3 på eftermiddagen så hittades Dan Andersson död. Förgiftad alltså. Mm. Ja, det är tragiskt. Det är tragiskt. Men nu vill jag att vi tar någon kanske lite modernare visförfattare. Har du någon på lager? Jajamän. Jag tänker att vi ska prata om Ted Gärdestad. Ja, där har vi en till. Modern, säger du. Jag tycker att vi kan räkna han till de moderna. Ja, ja, han, ja precis. Mm. Han föddes ju 56. Ja. Mm. Och han var ju både sångare och kompositör och skådespelare. Vet du hur gammal han var när han skrev sin första låt? Nej. Nej, 6 år. Oj, var han så ung alltså? Ja. Han gjorde ju all musik själv. Ja. Och det var ju hans brorsa som gjorde texterna. Ja. Mm. Visste du förresten att Ted Gärdestad också var tennisspelare? Ja, det har jag hört. Ja. Att han, ja, han spelade väl till och med mot Björn Borg. Ja. När de, ja, de tränade tillsammans. De var väl nära kompisar också. Ja. Helt otroligt. Och jag läste att när vi sökte på lite information inför vårat visprogram som vi har ute. Ja. Så läste jag att
låten Helena som Ted har gjort. Ja. Den uppges vara skriven till svenska tennisspelaren Helena Anliot. Aha. Och både han och Björn Borg var förälskade i henne i början på 70-talet. Ja, ja. Vem tror du fickna? Björn Borg tror jag. Tror du? Ja, jag tror det. Ja, men Björn kunde ju inte skriva så fin musik som Ted kunde. Nej, det kunde han ju verkligen inte, men han spelade ju tennis bättre. Ja. Åh, kommer du ihåg den här låten Habba Habba Sot Sot? Ja, den minns jag. Den tycker jag var rolig. Ja, men det var inte Ted. Jo, han samarbetade med Mikael B. Treto. Jaha. Det var ett sånt här studieprojekt som hette Karamba. Ja, ja. Kommer du ihåg det? Ja, jag har en svag aning. Mm. Vart inte han med i någon sekt sen också? Jo, just det. Just det. Så han liksom hamnade lite snett där i tag, kan ja, man väl säga. Han började ju gå klädd så där, såna här vinröda kåpor och, ja, och sådär. Och blev han inte vegetarian i den vevan också? Ja, och liksom musiken försvann väl ja, helt. Ja, han slutade komponera helt och hållet. Ja. Mm. Så att det var lite tråkigt, men sen när han kom tillbaka så gjorde han ju några fina låtar. Mm. Himlen är oskyldigt blå, till exempel. Mm. Var den sen alltså? Ja, jag tror han kom till sen när han kom tillbaka. Okej. Okay. Mm. Han jobbar ju också med de här bästa musikerna. Ja, Janne visst. Schaffer, oh, ja. Björn Jason Lind, Marie Bergman. Det var ju gräddan liksom. Mm. Ska vi ta en låt utav honom? Ja, men han får sjunga själv tycker jag. Ja, det får han göra. Jag vill ha en egen måne. Och du, jag som är ABBA-freak, ja, jag måste ju få berätta någonting häftigt. Ja.
när han spelade in den här låten. Ja. Då var han bara 12 år. Ja, det är otroligt. Mm. Och då, vet du, alla medlemmar i ABBA råkade vara i studion samtidigt som låten spelades in. Jaha. Så de som körar i bakgrunden, det är Frida och Agneta. Är det så? Ja, häftigt. Ja, det är ju häftigt. Mm. Verkligen. Vi får inte glömma en av Sveriges mest folkkära artister. Vem tänker du på då? Lasse Berghagen. Ja, nej, han får vi inte glömma. Han måste ha en plats i programmet. Ja, det måste han ha. Pratar man om visor, då ska han vara med. Han är ju en av de största, tycker jag. Och den liksom häftiga resan han gjorde med Allsång på Skansen. Ja. Han var ju med i 9 år, va? Ja, typ. Jag tror det. Han ökade programmets tittarsiffror från 600 000 till över 2 miljoner. Ja. Det är helt fantastiskt. Och han är ju verkligen folkkär. Ja, otroligt. Han var så rolig och spontan. Liksom. Ja. Ja, han har ju tävlat i Melodifestivalen 3 gånger. Ja, just det. Är det 3 gånger? Ja. Det kanske är. Och så bara, han vann 75 med låten Jenny. Ja, just det. Och han har fått jättemycket olika priser och utmärkelser. Ja. Ja, och han anses vara vår tids Evert Taube. Ja, det stämmer faktiskt. För han är otroligt duktig. En av hans ständiga signaturmelodier, det är ju den här Teddybjörnen Fredriksson. Ja, ja, visst. Men han har gjort så mycket annat på Svensktoppen. Han har haft en enkel sång om frihet. Ja. Håll igång skogen. Ja, visst. Ja, hej, clown. Ja, det finns ju hur mycket som helst, vet du. Han är ju skådespelare också. Ja. Och han har ju en favorit, en sån här hyllad komisk... Ja. Vad ska man säga, tango-charmör. Ja, flyttige Knut, ja. Ja, just det. Den är bra. Ja. Jag har faktiskt dansat med Lasse Berghagen. Okej. Okay, jag är inte så lång. Det skulle jag behövt att videofilmats. Ja, men det var länge sedan. Ja. Och jag är inte så lång. Nej. Men det var så roligt när vi dansade, för då jag nådde han till naveln. Ja, typ. Precis. Det var det. Det skulle nog ha sett ganska kul ut, ja, kan jag tänka mig. Precis. Och vilka båtar till fötterna. Ja, ja gud. Ja. Oj, oj, oj. Han behöver inga skidor när han ska ut och åka. Nej, just det. I spåren. Han behöver bara stavar. Ja. Jag tänkte att vi ska avsluta dagens program. Timmarna går fortare och fortare. Ja, det är helt makalöst. Mm. Men han ska få avsluta den här programmet med En kväll i juni. Den här låten är också känd som Han tog av sig sin kavaj. Ja, just det. Ja. Och det är väl en av de mest kända låtarna idag, kan man väl säga. Det är väl Dan och Teddybjörnen. Han skrev den här visan en midsommarkväll i Svärdsjö i slutet av 60-talet. Ja. Och texten handlar ju om hur en liten flickas dans får hennes morfar att minnas gångna tider. Ja. Och han berättar för den lilla flickan hur han dansade med hennes mormor. Ja. En mysig visa. Ja, det är jättemysigt. Har vi pratat färdigt om visor nu? Ja. Ja. Det har vi gjort. Men då får vi säga hej då, för nu har vi inte tid att prata längre. Nej. Nej. Nu är det slut. Tjingling. Fridens liljor. Ja, det var en kväll i juni, då när sommaren är som bäst. Hon dansade för morfar som hon gillar allra mest. Hennes morfar satt och nynna på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Han blev ung och han blev fri. Han tog av sig sin kavaj, sparka av sig båda skorna, och så spotta han ut spuset. Sa min sköna, får jag lov. Hon var vacker, han var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje, och de dansade och sjöng. Skulle sett din mormor, hon var lika grann som du, där hon dansade i gräset likadant som du gör nu. Hennes hår var blekt av solen,
hennes mun av smultron röd. Hon var ljuv, liksom en lilja, hennes kärlek var som glöd. Så jag tog av mig min kavaj, sparkade av mig båda skorna, och så spottade jag ut snuset, sa min sköna får jag lov. Hon var vacker, jag var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje.